Morgan Alling tvingas ställa in sin medverkan i Så som i himmelen. Anledningen är den operation han nu tvingas genomföra. Alling har nämligen blivit diagnostiserad med förstorad njure. Nu måste jag fokusera på att ta det lugnt, säger Morgan Alling i ett pressmeddelande. Johan von der Lanken som är producent berättar att Alling mår bra trots omständigheterna. Och ersätter honom i pjäsen gör Björn Kjellman. Tråkigt för Morgan som jag förstås önskar krya på sig, säger Björn Kjellman i pressmeddelandet.